Nästa gång du sover över, då vloggar vi hela. Mm. Då du sover. Men jag ska, ni ska följa med mig hem. Mm. Och hon ska rida på Sita. Mm. Hon är ganska liten. Hennes jag är liksom 8 år. Så jag har en liten typ så här. Från golvet som man ser riktigt. Vi har nyss packat ihop. Nu ska se hur sen vi packar ihop. Ja. Alltså liksom allting ska rymmas. Yes. Liksom den här lilla. Och vi fick inte riktigt fint. Pixie blodade i sängen. Om du ser lite. Här. Men. Ja. Men Emilias pappa kommer nu tror jag. Ja, han kommer. Men nästa gång hon kommer, då ska vi blåga hela tiden då hon sover över. Mm. Men det kommer inte vara så långt. Men det kan ju vara. Jo, men vi kommer att vlogga hela natten. Men. Ja, men vi syns då. Syns i bilen hos dig. Ja, vi syns. I hennes bil. Bye. Bye yeah. För mig. Ja, det är en ny dag. Det är 1 januari på 2017 idag. Ja, gott nytt år. Ja, okej. Okay. Gott nytt år. Men... jag skulle liksom filma igår. Alltså igår på natten. Men det hann jag inte. Jaha, du glömde. Men, ja. Men det gör jag. Nej, det gör jag. Det är på Solänge tror jag det är. Ja, det är, vi är på Solänge. Vi är på farmor. Hon visste inte. Nej. Så vad vi har fått på den.
Gå ut. Hej, nu har jag på min son runt. Vi har inte gått så långt alls. Men... alltså gud vad jag fryser mina händer. Alltså jag tog inte med mina handskar. Va? Eller hon bor inte här. Hon bor i Öven. Min farmor har ett stall. Min farmor. Och här är några hästar. Okej, så man... hon får titta. Vänta. Vi kan ta oss här. Ja. Jag har gjort många saker. Men det var på de där hästarna. Och kolla vad fint. Där står ni ensamma. Ja, vi kan gå till två hästar. Ja. För att de, det är nya. Den där liknar sitan lite. Har du gått den där? Men det är en som är utanför. Nej, jag såg fel. Jag såg fel. Att de var utanför hagen. Men gud, vilken söt. Ser ni eller? Det här typ som ser sit ut. Egentligen har de likadant täcker som hon. Alltså regntäcker. Vänta, är det en fjordhäst? Här är hon. Eller han. Och... vad söt. Får vi klappa den? För jag känner dig. För jag känner dig. Hon heter Barbie. Oj, förlåt. Hon heter Barbie. Mm. Men vi har haft hon faktiskt. Har ni? Vad kul. Oj, jag filmar inte ens. Hon är ganska gammal. Eller inte gammal, förlåt Barbie. Men hon är lite i åtta. Och så hon är typ... men alltså... kolla den här då. Men för, jag såg bara ena sidan. Så jag trodde att det stod så här uppåt. Men det var inte. Hej vännen. Får vi klappa den? Mm. Och alla skulle hästa som jag ser till klappen. Klappa för jag känner lite till. Hej. Hej vännen. Så söt du. Jaha. Han följer efter oss. Denna. Det är denna. Ja, så klart. Så klart. Så klart. Vännen. Han kommer ju. Vännen, du är så söt. Så jag bara måste. Så här och pappa nu. Så söt du är. Alltså du är så söt. Alltså på riktigt. Så cute. Nu kommer han. Ja, nu kommer han. Åh. Men den var ju så söt. Hej. Så hej till kameran. Så söt du är. Alltså du är så snygg. Alltså du är min favorit här. Okej, nu går vi till tio. Bu. Det kan vara tio. Få klappa den. Mm. Så är det. Här har vi två stycken.